Idag kom beskedet om att häktningsbeslutet inte kommer att hävas när det handlar om Wikileaks-grundaren Julian Assange. Det beskedet lämnade den brittiska domstolen idag. Och utanför Ecuadors ambassad i London så har vi Expressens utrikeskorrespondent Thomas Kvarnkullen. Och Thomas, ja, vad säger du om beskedet som kom idag? Ja, ytterligare en vändning i den här långa följetongen som vi har följt under många, många år. Nu då senaste försöket från Julian Assange att kunna lämna den här ambassadsbyggnaden där han har suttit i nästan 6 år och som han då fick avslag på i domstolen idag efter att domaren då inte har gått på Assanges försvarsadvokaters linje om att den här brittiska arresteringsorden har förlorat sin funktion, vilket man har hävdat eftersom den svenska utredningen som det här fallet handlade om från början ju faktiskt är nedlagd. Så att följetongen kring Julian Assanges tid på den här ambassaden i centrala London, ja, den fortsätter av allt att döma. Ja, det gör den. Och Thomas, du har ju bevakat det här fallet och du har varit utanför Ecuadors ambassad många gånger i väntan då på nya besked om Julian Assange. Och vad är det nu här framöver som väntas då gällande Wikileaks-grundaren? Det man kan tänka sig och som det har sagts inför är att det här beslutet som kom i domstolen idag kan överklagas av båda parter. Så man kan nog vara ganska säker på att det kommer att överklagas och att det kommer bli ytterligare en tur i en högre rättsinstans här i Storbritannien. Det har ju varit ganska många sådana juridiska turer ända från början egentligen för lite drygt 6 år sedan när det här fallet valsade runt i olika brittiska domstolar innan Julian Assange då till slut tog sig in på Ecuadors ambassad och sökte asyl och har suttit här inne sedan dess då. Så att man kan väl tänka sig att inom en snar framtid kommer att bli en ny förhandling i brittisk domstol och då kanske det kommer fram ny argumentation eller nya uppgifter som Julian Assanges försvarsadvokater kommer med till rätten för att få bättre lycka nästa gång, så att säga.